I det femte och det sista hitet så har vi då följande åtta herrar, 10 herrar. På bana nummer 0 från Västerås, Lukas Steiner. På bana nummer 1, Lena Doan från Tampere, Finland, det är Kalle Pykinen. På bana nummer 2, Lena nummer 2, representing Finland, det är Timo Duerela. På bana nummer 3, Lena nummer 3 från Ostveit, Norway, Marcus Sinje. På bana nummer 4, från simklubben Neptun, Simon Sjödin. På bana nummer 5, Lane number 5, from Rheinhesse, Germany, Kevin Veden. På bana nummer 6, lane number 6, representing Denmark, Daniel Skåning. Bana nummer 7, har vi från TV-sim, Oskar Eriksson. På bana nummer 8, lane number 8, from Team Sur, Norway, Ode Marius Rist-Jensen. Och på bana nummer 9, lane number 9, från huvudstad Danmark, Alvi Hjelm. Sista längden kvar, då är det Filip Heinz som är i ledning efter ett PR-sign här på 35.07. Alla de senaste 50 mänskritarna kan följa upp på våran scoreboard. Då ser vi att det gick lite snabbare här på Linus Kant som hade restat under synet i fältet, 34.95. Mot Filip Heinz har avståndet för stort och Filip Heinz som kommer att vinna. Filip Heinz som kom sexa i OS-finalen i OS Rio på just den här distansen vinner detta försökssidan. Det gör han på tiden 2.01.14. Winners Filip Heinz from Heidelberg, Germany. Time is 2.01.14.